Hej! Hej! Vad heter du? Daniel Norberg. Hur gammal är du? 20. 20. Varför söker du till Idol? Man behöver publicitet och kontakter om man ska bli någonting. Och det tror jag att man får här. Och det beror på vad du vill jobba med. Vill du bli banktjänsteman så är det här helt fel forum. Mm. Jag vill bli musiker. Då är det en bra början. Uh-huh. Men sångare eller musiker? Nej, sångare. Absolut. Då har vi rätt ut den biten. Vad tänker du sjunga? Don't Look Back in Anger med Oasis. Mm. Varsågod. Sleep inside the eye of your mind. Don't you know you might find a better place to play? You say that you've never been, but all the things that you've seen will slowly fade away. Vad säger du om en sån? Ja, jättegärna. Tack så jättemycket. Ses i Stockholm. Ja, vi ses.